ovan ytan. Modiskegolf. Ja, roligt. Det ska bli kul. Ytterskruv, innerskruv. Fan, vad fin det är. Ja, alltså, ska du på fest eller ska du spela frisbeegolf? So fresh and so clean, clean. Med en commercial. Klipp ny Asics har han. Nyström. Vart är gräsmattan? Det här är mattan. Tjena. Tja. Är det bra? Tja, Johan. Tja. Den ska jag få igen. En smart grej för att den ska ta hela natten. Ja, det är ju att du skulle inte kasta den. Jag ska bara ta kort. Ja. Ja, kasta utåt höger nu. Livs bästa. Ja, det kan vara. Ja, Johan får en applåd här till starten. Sheriffen här, vad gjorde han för bra? Vad gjorde Johan bra? Han kastade rakt dit man skulle. Ja. Han gjorde som Peppe sa, han tog det lugnt och safe och höll liksom disken plant och fint. Vet du. Hur kastade du själv tycker du? Jag går ju alltid för vinst, vet du, straffade på, gick åt pipsvängen. Ja. Han brukar alltid svänga höger när jag kastar, nu gick den vänster. Det var inte enligt plan. Ja. Men 17 hål kvar. Åter till studion. Right on. Du påminner om Happy Gilmore hittills den här. Ja, snyggt jobbat. Nej, det går åt fel håll. Den ligger mer öppet eller? Ja, det där ut. Grabbar, vad gör ni för någonting? Vi letar lite. Har ni kastat in båda diskarna i buskaget? Ja, kan hända. Är det taggbuska, Johan? Då tar vi det härifrån eller? Ta nästa, Johan, en bättre glum. Bättre glum. Ja, nu får du. Du kan kasta den här till. Det var lite. Den här kan vi ta bort. Hade inte du lämna garanti där? Ska du kasta eller ska jag sätta den? Det gör ingenting. Ska du missa eller ska jag? Ja, häng i här nu. Nej, ja, ja, det var väl ganska bedrövligt av mig där på sista här. Men det var ju kul. Det är roligt. Ja. Glasögon har nog tappat tror jag. Nej. Jo, skit i dem. De kostar 8 spänn. Så vi kör. Ja, men. Bra Johan. Ja, jag har en liten fråga så här. Finns det någon motsvarighet till golfens four? Ifall man kastar och är någon? Nej, vi kör samma snack här faktiskt. Man ropar four. Ja. Hur ofta träffar man folk i huvudet? Aldrig förhoppningsvis. Nej. Det har väl hänt? Ja, jag träffade en tjej i huvudet här vid Andersborgen här om jag kan, så att, hon tackade för sig. Hon sa ingenting. Nej. Ja. Hej. Hej. Här är vi live från Viltaskogen. Ja. Eller inte live va? Jo, vi är live nu. Men när det visas kommer det inte vara live. Nej, det är sant. Det är någon sorkfamilj som inte har mamma kvar kanske. Nu är det Peppe som ska kasta. Det var inte jättebra. Den groga. Den viker in. Jag har tur. Är det okej att jag kallar dig för Peppe så här? Det är helt okej, det är det jag kallas. Ja, men att jag gör det. Vi har ju nyligen träffats. Ja, fan, du kan säga nästan vad du vill till mig. Ja, men vad glad jag blir. Jag har då en fråga till nu. Så här, det är fortfarande samma hål från första frågan. Det är det. Är det någon som har caddy? Kan man ha caddy? Det kan man ha, absolut. Skulle jag kunna gå caddy till exempel om ni har någon stor tävling här i Eskilstuna? Absolut. Ja, det vore otroligt roligt. Får du gärna göra. Det är inte jättevanligt, men det finns någon som har. Det skulle ju se ganska proffsigt ut, kan jag tänka. Det är absolut. Är det orimligt att ha kostym då, när man går caddy? Du skulle nog bli den första som jag har sett. Men orimligt, är det riktigt het sommardag, då är det orimligt. Men... Tro mig, jag kommer ha kostym om jag får gå caddy åt dig i någon tävling. Ja, det är nästan så vi tar i hand på det. Ja, det ser vi fram emot. Okej, om jag har bara under kropp då, vad kastar du då? Jättegärna. Jag har inte träffat den här. Det blir betydligt bättre än jag. Var får du den hundnaggad? Lätt att hålla fingret så här. Nej. Nej, tvärtom. Ja, okej. Ja, det är en höger axel kan man. Det är en dålig höger axel. Far då. Nu var det ju snett, men det var ju betydligt. Ja då. Jag kan... Martin kommer gå en forehand i den här luckan. Sen kan man ju gå rakt fram, men då måste man ju hålla den lågt. Ja, du har ju höga tankar om det. Jag hör ju. Nej, jag bara säger hur man kan göra. Men jag kommer gå runt till höger om tallen. Okay. Du pekar med hel hand där åt Jon. Ja, det behöver jag. Ja. Så vi får se hur det här...
Ja, det är det är otroligt svårt att se på filmen, men Jon, hur nära korgen kom du? Ja, det är svårt att se. Fantastiskt. Ja, då kommer vi alltså fram. Så här nära var Jon. Han skarvar lite kan jag tycka, men det är ändå nära. Och nu är det våra Jon tar putten. Hoppas du sätter den. Ja, det är fantastiskt. Birdie här. Ja. Birdie namnam. Martin. Nej, men vad högt du går. Vilken vill du ha på ungen? Johan Englund, våran... Klarar vi terrängen därifrån? Den är på rätt sida. Tack! Ja, medans grabbarna kastar lite. Så jag kör ju en Budweiser Light. Ja då. Ja, sheriffen han brukar också säga birdie namn. Så står bakom disken såklart. Där borta. Jag tänkte få lite dispens. Oj, ja, nej. Humla. Jättehumla. Årets största kan det ha varit faktiskt. Ja, men det funkar. Noterbart är att Jon i det där laget är den enda som har jacka på sig länge. Filma det här nu. Det är det faktiskt. Pete, vad säger du? Ja. Kanske en frusen kille, jag vet inte. Nej. Är det konstigt att spela i jacka normalt? Nej, men ja, en öppen jacka är nog ganska konstigt skulle jag säga som han har. Det är väldigt... Så du rekommenderar att Jon stänger jackan inför nästa? Eller strippar av sig den. Ja. Ta av jackan. Ja, du... Den begränsar väl lite känner jag faktiskt. Du ser begränsad ut. Men det har med mitt lönekonto att göra. Johan, vad säger du om det? Jacka, alla har t-shirt, men och han har en collegetröja under jackan. Det är tur att han inte har röda byxor. Ja, det är 29 grader varmt. Och det här är skuggan som är nu. Oj. Men nu har vi tagit spela halvväg, så jag tänkte, får jag göra en fuling så här? Och bara låna den här medan du filmar. Vad tycker ni om discgolf då, grabbar? 8 hål spelade snart. Det är svårt, så in i helvete. Men det är roligt. Jag tycker det är lite... Det är mycket teknik. Är det det som är det svåraste, tekniken? Eller kasta rakt, långt, kort? Att kasta rakt och långt är det absolut det svåraste. Och det är... snett också. Att kasta snett är svårt. Man kastar snett om man vill kasta rakt. Man kastar snett när man inte vill. Mm. Rakt och långt, det är det som är det svåra. Ja. Men det är kul i alla fall, va? Verkligen. Det är roligt. Och fint väder. Fint väder. Med frisk luft. Det är... Och myggor. Kanonväder. Vi gillar ju mygg. Jag gillar ju knott. De har vi i Småland. Ja, det finns väl här med din tokstolle. Ja. Kasta lite neråt. Ja, och håll fortfarande lite vinkel som du har rakt, så kommer det bli galant. Ja, det var inte neråt. Aj, fan. Vem ska fråga? Det är din bästa vinkel. Ja då. Ja. Det är kört, men som på vissa tävlingar. Vad backar du för? Det avstår corona. Platt, Anna kommer in och svänga in. Hur mycket kostar en väska ungefär att ha sina diskar i? Den här som är en liten ganska billig variant, den tror jag betalar 400 kronor för. 400 kronor? Ja. Jag har sett en kille här som har en modell större, den är dubbelt så stor. Ja, men där har vi en som står och... Ja. Den kostar nog en 1500-2000. Vad kostar hans väska den ungefär? Den ligger också där, en 1500-2000. Hur kostar din väska? Ja, den kostar 700 begagnad. Ja. Men den kostar nog runt 15. Hur många diskar du med den ungefär? 15. Och de du har i toppen, använder du dem oftast eller? Exakt. Okej. Okay. Där har vi ganska exakt likadan fast en storbror. Ja. Okej, okay. Och du får plats med? Du, jag har alldeles för många faktiskt. Jag kastar nog bara 3 och sen har jag väl en 20-talet här i alla fall. För show eller? Ja, jag vill lite spel i gallerian. Ja, mig imponerar på i alla fall. Ja. Jag är nöjd. En helt annan kaststil. Mm-hmm. Du är väldigt stiligt klädd. Det är ruskigt jämt. Hur kommer det sig att du står stilla på utkast? Hur kommer det sig att jag känner mig mest stabil i mitt kast, att jag kan rikta mitt kast bättre så. Ifall jag börjar ta fart så kan jag ju luta mig upp och ner också. Ja. Då kanske det är svårare också att ta en ansats. En vanlig grej. Ja. Det finns de som är riktigt duktiga på att kasta på den
och de är mycket längre än vad jag gör. Men jag har det som ett precisionskast. Ja, kul att höra. Ja. Vi får tacka för att vi fick prata med er. Ingen fara, jättekul. Jon säger ju här att det här är ett av era finaste hål. Ja. Ja, vilket är ert fulaste hål? Vi spelar nyss. Okej. Okay. Jobba, jobba. Nej, det är mitten i alla fall. Men din kan vara bättre, vi får se. Det var träd där. Synd på något vis kan man tycka. Vem fan har ställt det där? Ja, synd. Oh. Ja, den är bra. Men är du nöjd med den där? Jag köpte så mycket skit. Alltså, det är inte... Sheriffen, vad tycker du om utsikten? Jag har inte sett den. 2 av 5, det är E-tuna. Vad är det vi ser där borta? Vilsta. Tänk lilla huset på prärien. Släpp på nu! Papaparam. Släpp på! Papaparam. Papaparam. Ja, jag lite till. Bra! Snyggt! Hur ofta sträckkollar ni på gamla repriser? Ja, men just repriserna. Brukar du? Nej, det är inget som lockar er. Nej, då sträckkollar vi nog heller gamla discgolftävlingar istället. Ja, okay. Ja. Alltså, du kan få en annan seriekurios om du vill. Ja. Går vi fall på trossen. Glöm inte väskan. Väskan, Jönsson, väskan. Hej, hej. Jävlar, vad den där dibbar nu. Ja, det där var ju otroligt smart. Är du är motståndare till McDonalds. Nej, jag äter ju där varje dag typ. Det måste vara ren. Varför? Inte jag ansikt. Var det som kasta? Tack för den här tiden. Det har varit riktigt roligt. Kallt på slutet. Lite kallt på slutet. Ja, absolut. Och lite mygg. Men vad tycker ni att... Vem av mig och Jon var den som var bäst? Det var Jon. Det var Jon. Sorry. Viktigt! Nej, jag skulle säga att du kastade bra i början. Men sen blev det mycket, mycket vinkel där. Så ja, jag tappade fokus. Framförallt Jons sista kast på sista hålet var... Det var rundan värd skulle jag säga. Hans det tog 18 hål för mig att... Kasta ett hyfsat kast. Ja, nog pratat om dig, Jon. Tack för idag. Tack, tack själva. Tack för att vi fick komma och spela med. Ni är välkomna tillbaka. Tack. När ni vill. Kom och kasta. Skojigt. Ja. Hoppa ut ur Vilsta och kasta. Ja. Verkligen.